Där. Upp på våran gård, där står en gammal Ford utan hjul och utan däck, och motorn den är väck. Och tittar man där bak så finns det inget flak, och tittar man där föran satt så finns det ingen ratt. Nej, inte så där. Du ska sjunga fint. Kan du titta så här? Upp på våran gård, så. Upp på våran gård, ja, står en gammal Ford. Står en gammal Ford. Utan hjul och utan däck. Utan hjul och utan däck. Och motorn den är väck. Och motorn den är väck. Ja, alldeles väck. Nej, och tittar man där bak. Titta där bak också. Tittar man där bak. Ja. Så finns det inget flak. Så finns det inget flak. Och tittar man där föran satt. Och tittar man där föran satt. Ja. Så finns det ingen ratt. Så finns det ingen ratt. Nej, finns ingen ratt. Men vi kan ju ordna, men det finns ju grejer. Vi kan ju bygga en lastbil. Nej, flak och flak, men det, vi ordnar. Ta grej, ta, oj. Yeah.
Tötet! Båt? Nej, inte en båt. Har ju ingen motor. Måste ha en motor. En motor. Kör då, farsan. Starta nu. Mina nycklar. Nyckel? Ja, jag hade den här. Jag hade. Här. Ja. En nyckel. Nyckel. Motorn, det är något fel på motorn. Den har pajat. Jag försök igen. Ja. Oj, du måste gasa, du måste gasa, gasa, gasa. Såja, där, där. Syns dåligt. Farsan, det syns dåligt. Jag sätter på vindrutetorkarna. Farsan, bensinstopp. Oh. Ska väcka. Kommer ni ihåg förresten, kommer ni ihåg sången? Som jag lärde er. Va? Kommer ja, ni ihåg den? Ja, jag tror försök det. Försök placera. Ja. Upp på våran gård, där står en gammal Ford. Utan hjul och utan däck, och motorn den är väck. Ja, oh, titta, motorn är väck nu. Här är motorn. Där, en bra motor. Och tittar man där bak, så finns det inget flak. Flak. Jo, men vi har ju flak nu. Ja. Vad bra. Fast det är i sången. Ja. Sången är annorlunda. Och tittar man där föran satt, så finns det ingen ratt. Nej, det har inte vi heller.
Det är dåligt med bilar som får bensinstopp. Ja. Det är bättre att ha något annat. Vad tycker du är bättre? Tycker du pappan är dålig på att köra? Jag vet inte om man har något körkort. Men motorn är gammal. Men finns det inget annat man kan åka med då, utan den här då? Jag kommer ihåg när det var bättre då när vi cyklade. Ja. Ska vi försöka att minnas så att vi kan se? Blunda då. Blunda. Nej. Händer ingenting. Vad gjorde vi? Ja. Förra gången. För att se filmen. Ja. Jo! Kom du ihåg vad vi åt? Vad var det vi åt? Ja, just det. Melon var det. Vi åt ju fruktsallad först. Kan vi se om vi hittar någon fruktsallad? Samma färg. Blunda. Thank you.
Lura oss med nyckeln. Ja, jag gömde den. Yeah.